Susanne Sjögren är vi van att i Sportstudion på TV4. Men i morse gjorde hon ett inhopp i Nyhetsmorgon där ämnet för dagen var svenskarnas magproblem. Och då avslöjade Sjögren att även hon har haft problem med tarmarna. Sportankaret berättade för Tilde de Paula Eby och Peter Gide att det kunde bli väldigt pinsamt i kön på Ica när man inte kunde kontrollera gaserna. Sjögren ska dock nu ha fått bukt med magbesvären och lösningen var att skippa laktos och gluten till frukost. Istället äter hon nu bara ägg på morgonen. Tilde Paula Eby hyllade Sjögren för hennes mod att så öppenhjärtigt dela med sig av sina erfarenheter.